Niklas Elfsberg tappar klubban för en stund. Vad är det för mål för AIK? Det är mål! Inte... mål vi har! 2-0! Mattias Holve, lagkaptenen. Fin pass som Hennemark så nära tag på. Holve igen. Prova pass till David Wallin! Och David Wallin får in den där. Det är mycket bra att se det där av Mattias Holve. Prova skott nu då. Ja, bra mål. Det är ett fin pass, direkt skott. Målvaktsförflyttning och... Vi har 3-1. Rodin kan få inte ut den. Och det är inte Rickard Rakell som gör en fin pass. Oj, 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 oj. Vilken fin pass av Rickard Rakell där. Och AIK spelare kastar in den. Tom. Lägger ner, drar in den på kassen. Provar skott. Och lägger fin pass till nummer 10. Mattias Janmark Nylén som... Det är sant. Verkar det som. Fredrik Melander ska in och... värma upp och spela resten av matchen. Joakim Persson upp till Joakim Nemark. Jesper Appel till Pajen Persson. Kan prova skott då? Ja! Pajen lägger in och Joakim Nemark styr in den. Efter 14.58. Olle lobbar ut den. Att åka på för Joakim Nemark här. 2-1. Prova skott. Ja! Nemark provar skott och han gör sitt andra mål för kvällen. Hennemark till Forsberg till Wallin. Provar skott. Nära. Har vi, kan Fredrik Hennemark få in den där? Ja. Oj, oj, oj. Hennemark. Rask. Hennemark får tillbaka den. Skott. Ja, den går in. Fredrik Hennemark sätter den pucken. Skjuter han, studsar över målvakten och sedan in. Rickard Rakell där. Kommer förbi Almen Bibic där, in på kanten, provar skott. Och mål. Han har mål där. Nummer 17 tror jag att det var. Joakim Nermark. Lägger till Pajen Persson. Viktor provar skott där. Räddas. Och där går slutsignalen. Nej, ingen mål. Där går slutsignalen. Vi har ett mål där, men tiden är ute, säger domaren.